Lecce-mur. Mats Olena har fullt på med att kontrollera avståndet på densamma. Battista ser sugen ut, han tar den också och det är ett riktigt bra skott. Frågan är dock om inte Baptistas frispark var inne. Den såg ut att vara över mållinjen. Spelar vi mindre roll när Totti fanns med på returen. Men det är ju intressant av akademisk karaktär, om inte annat, vem som faktiskt gjorde det här målet. 1-0 för Roma, det kan vi konstatera. Kanske är hela bollen inte över här när Baptista skjuter. Totti sätter vi som målskytt. 1-0 för Roma. Il Capitano är det som står in den bollen från bara ett par meters håll. Den bollen går in. Det är 2-0 Roma. Brighi målskytt. Succéartat för Matteo Brighi. Sin ersättare alltså ifrån start, här målskytt i den 13:e matchminuten. Ja, bollen såg ut att vara på väg emot hörna, men den gick in i mitten. Där fanns Brighi. Benossi överlistad. Den ser ju nästan ut att gå in via Polenghi här, visst är det så? Det är Tiziano Polenghi som är sist på bollen. Efter Brighis styrning. Här ser vi igen. Jag tycker inte att det är straffspark. Men mycket bättre sikt än sådär. Går inte att få som domare. Full uppsikt över den här situationen. Dömer han straff för Roma. Francesco Totti kan nu göra 3-2. Och Totti gör mål! Andra målet i matchen för Francesco Totti. Gjorde ju två straffmål för två helger sedan emot Bologna. Två straffsituationer som blev mycket omdiskuterade. Två mycket billiga straffar. Här får man en billig straff igen och då gör Totti återigen mål. Han sätter 3-2 bakom Benossi.